Räntorna är ner, aktierna är upp. Vi ska prata om börsens hetaste sektor, fastighetsaktierna. Vilka är bäst just nu? Vilka har högst lönsamhet? Bäst kassaflöde? Det kommer vi bena ut i det här avsnittet. Med mig har jag förvaltaren för Lannebos fastighetsfond som just nu presterar bäst bland alla fonder, alla kategorier på Nordnet sett till ett år. Och Nu är han här. Jag säger varmt välkommen, Filip Hallberg. Tack så hemskt mycket. Filip, det... Våras för fastighetsbolagen, man kan väl säga att det är vårt ett tag. Hur, känns, hur är läget just nu? Jag skulle säga att det känns positivt, det känns bra. Det känns som att vi har tagit igenom oss den här jobbiga omställningsprocessen nu från att bolagen kanske hade lite fel balansräkningar och det hade hela tiden en en förväntan om högre och högre räntor. Nu är det väl lite tvärtom skulle jag säga. Och Bolagen har ju gjort väldigt mycket under den här perioden för att förbättra sin position egentligen. Så nej, jag vågar säga att jag är lite optimistisk. Men det är en tyst period som pågår just nu för många bolag. Mm. Vad gör man då som förvaltare? Är det, liksom, är det nu man laddar batterierna? Ja, men, eh, vi jobbar ju kontinuerligt med. Liksom, ja, vi har ju egna modeller på alla bolag som vi sitter och fnular på eh, och sen försöker vi ju träffa bolag som inte är noterade också och klämma och känna. Och liksom, man letar pusselbitar överallt eh, där man kan komma åt dem och försöka addera till det stora pusslet. Så det är inte så att vi sitter och bara fikar eller sitter här och myser med dig på dagarna. <laughs> Exakt. Eh, så här, fastigheter, intressant. Eh, Sen har jag varit och kollat på olika fonder. Mm. Det finns ju fastighetsfonder som, har, som är indexbaserade. Absolut. Vissa är systematiska. Ni har ju en Select-fond där ni är väldigt vad ska man säga, aktiva. Det är väl rätt ordet, liksom, Ni är verkligen stockpicker där. Absolut. Jag ska säga att båda våra fonder är ju aktiva fonder. så Vi har en Lannebo Fastighetsfond och en Lannebo Fastighetsfond Select. Båda är aktivt förvaltade. Men Selecto är mer fokuserad? Eh, precis. Select är en månadsfond. Så man kan bara köpa och sälja den månadsvis. Eh, sen är den fråntagande. Eller det är en specialfond, kan man säga. Så det finns några Europaregler som heter USIT-regler som säger hur mycket koncentration du får i fonderna. Den här har en annan eh, form av koncentration som vi kan ha. Då. Så De största innehaven i fonden kan väga 25 mot en vanlig, traditionell fond där det kan väga 10 procent. De fem största innehaven kan totalt väga 65 i den här fonden kontra 40 för en vanlig fond. Då. Och hittills har det gått ganska bra. I alla fall bland de fastighetsfonderna jag hittade på Nordnet så har den gått bäst. Men vi säger bland de bättre för att bero på vilket tidsspann man kollar på. Det tror jag jag kollar på senaste året. Mm. Varför har det gått bra för er? Är det för att ni har haft Tur? Är det för att ni jobbar? Men Det, är så här, det finns ju de som säger så att så här, ja, man kan inte... Aktiv förvaltning är liksom, du har antingen tur eller liksom, så. Eller är det någonting ni jobbar som är annorlunda än vad kanske andra gör? En sak som sticker ut med våra båda fonder, då, även Selectfonden är att vi har möjlighet att gå både lång och kort. Alltså vi har möjlighet att blanka också. Sen är det viktigt att poängtera att över tid ska vi vara 100 nettoinvesterade. Så det är inte så att vi är någon hedgefond som kommer att ligga 50 lång eller någonting sånt. Men det gör ju att... Vi, alltså våran, varför vi har den och varför vi tror väldigt starkt på aktiv förvaltning inom fastighetssegmentet är att Många verkar tycka, ska man äga fastigheter eller ska man inte äga fastigheter? Vi tycker att det är en enorm diskrepans på bolagen i sektorn och på aktierna. Och framförallt över tid. Alltså ett år är ju ganska kort mätperiod. Men om du tittar på över fem års tidshorisont. Det skiljer sig otroligt mycket i bolagen. Alltså utveckling operationellt. Hur mycket växer kassaflödet per aktie i bolag? Och det är egentligen därför vi tror att aktiv förvaltning funkar inom fastigheter. Sen på ett år, det är klart att men på kortare tidsperspektiv så är det ju säkert tur och slump och så vidare. Sen tror vi ju väldigt starkt på de bolagen som väger, äger. Vi kanske får se igen om några år och utvärdera på lite men, längre sikt. men Det ska vi absolut göra. Det jag då tänkte du sa var att det är en stor diskrepans mm. mellan de olika bolagen. Otroligt. Jag har inte fått samma uppfattning. Det känns nästan som att ja. Man kan äga något fastighetsbolag det är ungefär... Mm. Ja, men, alltså, jag lovar dig att gemene förvaltare som jag träffat, jag jobbade tidigt som aktieanalytiker, jag lovar dig att det är gängse praxis att man tänker på ska vi äga fastighet eller ska vi inte äga fastighet. Och jag fattar att de har en jädra massa andra bolag att titta på. Jag tittar ju bara på fastighetsbolag och, och ibland lite byggbolag. Men om man tar ett exempel på Menar, man möts ofta av argumentet att det är ett spel på ränta och makro, typ sysselsättning och så vidare. Om man tar två bolag, vi kan ta ett Sagax, vi kan ta ett Huvudstaden. Menar, om du kollar sedan 2010, jag tror om man tar vinstutveckling per aktie, om man tittar på kassaflöde i ett Sagax, det har vuxit med typ 1400 eller någonting sedan 2010. I Huvudstaden kanske det är 70-80 procent under samma period. Det är en ganska stor diskrepans. Och om du tittar på aktieutvecklingen så har det varit ännu större diskrepans. Då. Och det intressanta nu mm. är att nu har du faktiskt chansen att berätta om exakt vad det är som får ett huvudstaden som by the way också är liksom välkänt som ett väldigt välskött bolag. Absolut. Det liksom, du har inte hittat så här, det sämsta av det sämsta. Det har gått bra. 70-80 procent. Mm. Och sen har du ett annat bolag som också är bra men var det, 1400 procent Det är ja. en mångdubbelt bättre investering. Ja, absolut, och, och, och det blir ju liksom större ju längre du drar ut tidshorisonten. Uh, Men det som vi tror är den stora skillnaden, det är kapitalallokeringsförmågan. Och vilka möjligheter du har. Om man tittar på ett exempelvis. Dels har de ganska låg avkastning på sina fastigheter. För De har de finaste fastigheterna i hela Sverige. Det är lite monopolstämning. där. De äger ju mycket i Bibliotekstan och runt torg, Och även De finaste i Göteborg. Men så de har ganska låg avkastning på fastigheterna. Det genererar mindre kassaflöde. Om man tittar på återinvesteringsmöjligheterna... Ja, men det, är inte så många. det är inte så många fastigheter som säljs för runt Så de har inte haft samma möjlighet att återinvestera. De har fått sämre avkastning på det lilla de har investerat. och sen delat ut lite pengar då också. Medan Sagax hela tiden har kunnat återinvestera på hög avkastning. och Det gör ju att det skapar en fantastisk ränta-på-ränta-effekt över tid. Och det handlar ju till mångt och mycket om skickligheten att allokera kapital. Och där tycker vi att David Mindus i Sagax är ju absolut bäst i sektorn. Jag kan bara hojta till att David Mindus har blivit inbjuden till Sparpodden. Men eh, det är en utmaning att få honom att ställa upp i media överhuvudtaget, mm. ska sägas. Men jag är ju glad som aktieägare men jag är man ju glad att han jobbar för aktieägarna istället. Då, så vi får ge honom... katten som slack. Ja, nej, han har ju eh, han liksom inte underpresterat och eh, skippar media utan han har presterat rejält på sina fronter. Vi ska ta lite tittarfrågor. Ja. Eh, och ni kanske alltid skicka titta tittarfrågor på Twitter, där heter jag Nordnetara. brukar alltid samla in till programmen. Och där har Henrik skickat in en flera frågor. Men vi tar en av dem. Har tåget gått? Fonden har gått jättebra, fastigheter har rusat, räntorna har kommit ner. Är allt inprisat? Det tycker jag inte. Och man får ju också komma ihåg någonstans vart vi kommer ifrån. Det är ju så att det har gått upp mycket men det gick ju också ner väldigt mycket. Som om vi tar våran fond som ett exempel. Vi startade i september 2021. Från start är vi ju ner fortfarande och från toppen är vi fortfarande nere över 30 procent om vi kollar på vårt fastighetsindex. Då. Så är är fortfarande ner från toppnoteringarna 2021. Och om man tittar nu, tittar på sektormultiplar, vad sektorn handlas på. Och då är det kanske 18-19 gånger kassaflödet med en väsentligt högre snittränta i fastighetsbolagens böcker. Om man, om man tittar liksom på vad de betalar för sin skuld. Och nu är räntan på väg ner då. Och du kommer få ganska mycket medvind ifrån att räntan sänks. Bolagen står nu redo. Från att om man tidigare behövt ta ner skuldsättningen i sina balansräkningar så står man ju nu och kanske känner att men nu kanske fastighetsvärdena har stabiliserats lite. Kapitalmarknaden är väsentligt mer aktiv om man tittar på obligationsmarknaden. Det är en rad fastighetsbolag som har gjort nya emissioner för att vara mer offensiva. Så vi ser ju att men nu kan de återigen börja växa så Vi tror ju att amen, nu kommer du kommer att ha medvind från en ränta som kommer ner lite. Du kommer investera mer pengar och får betydligt bättre avkastning på fastigheterna idag kontra vad du fick 2021. Så Det är bättre lönsamhet idag på fastigheterna i en obelånad miljö än vad det var 2021, på grund av att... Med kommersiella fastigheter som kontor och logistik och så vidare där indexeras ju hyran varje år med inflationen. Som du vet så har det varit väldigt hög inflation de senaste åren. Så hyran i i kontrakt är ju 22-23 procent högre än vad den var 2021. Så det har fått en väldigt uppgång i liksom avkastningen på fastigheterna. Om man tänker i, i nominella termer, kanske fastighetsvärden har sjunkit 5-10 procent i snitt eller någonting. Men om det inkluderar inflationen så realt är det ju nästan 25-30 procent. Ja, men det såg jag någon som tog upp att alltså många tror ju att de inte har förlorat så mycket på sin, bostadsrättsförening som, eller sin bostadsrätt mm. som inte fallit så mycket i värde. Och så bara ja, men om man justerar för inflationen då är det ju liksom en Nej men då, en då är det rengång. många förlorare där ute och även om vi kollar på löneutveckling och så vidare så i realt är man ju back så att säga, <laughs> får man ju erkänna. Men i fastigheter, alltså, vi brukar skämtsamt säga att men det heter ju real estate på engelska och då kan man tänka att det är real avkastning. Och så är det ju mångt och mycket i de här kontrakten att de ändå är indexerade och du får ju kompensation för inflation. Lite annorlunda på svenska hyresrätter men där tror vi ändå att det kan komma eh, lite upphämtning de kommande åren. Okej, okay, så om man summerar det. Lite ja. lägre belåning än tidigare. Ja, bättre balansräkningar. Bättre avkastning på fastigheten som finns där. Eh, samtidigt som räntan har kommit ner så att det finns möjlighet att faktiskt gå från sälja allt du kan och få så bra pris som möjligt. Och mm. gå ner är skuldsättningen till att nu gå offensivt? Absolut. och om man tittar De senaste tre åren har det varit lite mellanmjölk i sektorn vad det gäller tillväxt. Alltså man, om man tittar på sektorn som helhet då, så har det inte varit det här drastiska tappet om man tittar kassaflöde att det har liksom gått ner med 50 I enskilda bolag har det varit så. Men om man tittar på sektorn som helhet ser det inte ut som att det har varit någon dramatik alls. Om man tittar på Saga exempelvis, de har ju vuxit varje år genom det här. Men det är mer nu att nu finns det möjlighet att kunna börja investera igen. Att man känner att men vi behöver kanske inte vara så rädda för att obligationsmarknaden inte finns där. Vi behöver inte vara rädda för att bankerna inte vill låna ut mer pengar eller refinansiera vår gamla skuld och då känner man sig mer komfortabel. Nu kan vi börja investera igen och då får du ganska bra avkastning och tillväxt i kassaflöde i de här bolagen. Och det är väsentligt mindre konkurrens idag ska jag säga på förvärv ja. än vad det var 2021 när var och varannan Liksom institution och fond och vad det nu var skulle investera i fastigheter. Men hur nära tidsspann pratar vi om nu? När kan vi få nyheter om att Balder har gjort något större förvärv här eller där? När kan Sagax göra förvärv? Eller sker det redan nu tror du? Eh, nej men jag tror att de löpande utvärderar. Just du nämner Balder. Balder är ju inte världsmästare på att skicka ut pressreleaser. Där brukar man få veta <laughs> efterhand att de har gjort saker. Det är ju mer säkert för att Erik Selin är lite snål och vill inte skicka ut för många pressreleaser. Men i, i övriga bolag så sker det ju kontinuerligt affärer skulle jag säga. Och framförallt i ett segment som vi gillar väldigt mycket som är kanske lag, lätt industri, delvis logistik men där du har en ganska hög avkastning på fastigheterna. Och där kan vi väl ta Henrik som skickade frågan om mm. Har tåget gott, skickat en till fråga. Mm. Och det var, vilken typ, eh, du har ju kontor, du har ju bostäder, Absolut. du har ju lager, du har Sibus liksom som vi ska prata om lite senare. Mm. Det är liksom matvarubutikslokalerna. Liksom, ja. eh, till att börja med, skiljer det sig så mycket? Eller är det så att man ska bara ska kunna räkna på det och men Vi är väl ganska agnostiska, för vad det gäller segment. Så det, vi har inget top-down-perspektiv. på så sätt utan vi är mycket mer men Vilka personer är i det här bolaget? Tror vi på dem, tror vi att de är duktiga på att allokera kapital? Men om vi tar liksom vilka segment vi tenderar att hamna i... Vi gillar ju det här lager lättindustrisegmentet industrisegmentet. Det är största delen av våra fonder. Jag tror det är ungefär storleksordningen, 40 av fondförmögenheten. Och Det är ju för att de har en eh, hög initial avkastning på fastigheterna. Alltså de genererar mycket kassaflöde. Traditionellt sett eh, långa kontrakt. Eh, och Ofta är det så att hyresgästen i mångt och mycket beroende av fastigheten för sin verksamhet. Alltså du kanske har produktion där, eller lagerhållning. Eller vad det kan vara. Och att hyresgästen då bygger in sig i själva fastigheten. Alltså det blir dyrt för dem att flytta och det finns liksom ingen anledning att göra det. egentligen. Så att I många fastigheter, oavsett om det är produktion eller om det är logistik så investerar hyresgästen långt mycket mer i fastigheten än vad fastighetsägaren gör. Och Det är ju toppen. Och då bygger de in sig där. Du har långa kontrakt, hög avkastning. Så Det är ett segment som vi verkligen gillar. Sen om vi tar något segment som har varit fruktansvärt bespottat under ja. i alla fall de senaste tre åren, har ju varit hyresrätter, alltså svenska hyresrätter. Där har vi ju inte på samma sätt som vi var inne på den här inflationsjusteringskomponenten. För I kommersiella kontrakt så är det så här... Men Per, nästan i alla fall i allihopa, så är det per oktober KPI, eller inflationssiffran i oktober. Det ska vara det som du justerar hyran med 1 januari. Hyresrätter. Vi har en väldigt otroligt märklig hyresrättsmodell här i Sverige där du måste förhandla med din lokala hyresgästförening som fastighetsägare och komma fram till liksom vad det är rimligt att höja hyrorna med. Och det tenderar, när det är såna här höginflationstider, då tenderar det att lagga. Så hyresrätter har ju inte alls fått samma typ av hyreskompensation som i kommersiella kontrakt. Men det tror vi kommer komma de kommande ja, men tre åren kanske. Men är inte det också väldigt politiskt? Det, samtidigt, alltså, skulle hyrorna höjas för folk så mm. blir det ju tryck på de politiskt håll? Eh, jo, men så är det ju eh, absolut. Det är ju en jättekänslig debatt såklart, men det är ju också rimligt att man vill ha en dräglig levnadsstandard och då måste ju någonstans eh, fastighetsägarna få kompensation för den kostnadsökning som har varit. Och det har ju varit en brutal kostnadsökning om man tänker det. allting från fjärrvärme till sophämtning till vad det nu kan vara och inte minst räntekostnader. Och det är kanske inte är hyresgästernas fel, men eh, där har vi nu sett... Om man tittar, det är ganska mycket kommunala bolag som äger bostäder. Och de kommunala bolagen har i många fall vad vi har sett i typ 20 fall gjort två års överenskommelser med Hyresgästföreningen, där man höjer i snitt kanske 5 per år. Då, de kommande två åren. Och där någonstans tror kommande Det är rimligt att förvänta oss. Och det innebär att bostäder kommer få en ganska bra skjuts de kommande åren. Alltså, jag ska bara konstatera att vi gillar logistik och lätt industri och lager gillar bostäder, är lite mer försiktiga till kontor och då framförallt kontor i Stockholm. Superintressant intervju, men först ska vi berätta om Nordnet One. Det kompletta sparandet som är supersmidigt att komma igång med och ger en bra riskspridning. Så här funkar det. Nordnet One består av tre olika fonder man kan välja mellan. Den ena heter Nordnet One Försiktig, Nordnet One Balanserad och sen har vi Nordnet One Offensiv. Ju mer kortsiktig du är, desto mer försiktig behöver du vara. Men desto mer långsiktig du är, desto mer risk tål du. Desto mer offensiv kan du vara. Och fördelen med att vara offensiv är att man kan förvänta sig en högre förväntad avkastning. Och Du väljer precis det som passar just dig och dina behov. Men när du har valt en Nordnet One-fond, då behöver du inte göra något mer. För att de här ombalanserar sig automatiskt. Bra riskspridning, fullt av indexfonder som ger en bra geografisk spridning utöver branscher och annat. Och Avgiften är dessutom låga 0,34 i alla dessa tre alternativ. Du hittar dem i appen eller på norden.se. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk, så även denna. Ta alltid del av informationsbroschyren och fondfaktabladet innan du investerar. Och Nu tillbaka till intervjun. Och nu Filip, mm. så vill jag veta vad du gillar för eh, bolag. Vi ska in på aktier framöver. Ja. Så jag kommer ta eh, bolag två och två. Och så säger du vilken du tror mest på kommande året. Oj. På ett års sikt. Ett års sikt. Ja. Eller vill du ha längre sikt? Jättegärna. Tre års sikt då? Eh, tre år är, eh, är okej. Okay. Dina favoriter på tre års sikt. Mm. SEB eller Castellum? Mm, då Castellum. Castellum eller Sibus? Uh, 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 uh. Bra fråga. Uh, jag tror Castellum. Vi, kan, uh, vi ja. ska prata lite mer Sibus sen tror jag. Uh, Castellum eller Wallenstam? Uh, tror jag nog ändå Wallenstam. Wallenstam eller huvudstaden? Uh, Wallenstam. Wallenstam eller Diös? Uh, Djös. Vilborg eller Diös? Vilborgs. Uh, –Vilborg eller MP3? MP3. MP3 eller Sagax? Mm. Bra fråga. MP3. MP3, okej. Okay. MP3 eller Balder? Åh, det är tufft. Det här är ju här de största positionerna i fonden. Men jag säger ändå MP3. Har lite lägre bas att växa ifrån. Då tycker jag vi pratar om NP3. Mm. Vad är det som du gillar så mycket med NP3? Ja, NP3 är ett fantastiskt bolag, tycker jag i mångt och mycket. Men eh, om vi börjar med att bara beskriva lite kort vad det är. Alltså, det är lätt liksom, sätt att komma ihåg vad det är, det är att MP står för Norrlandspojkarna. En gång i världshistorien så gick två bolag ihop, Norrlandspojkarna och ett annat bolag. Så det är NP3. Va? Och tre tror jag står för Tre bröder eller någonting sånt. Här. Jag kommer inte ihåg just nu. Alltså det låter ju typ som någonting ett korpenlag skulle kunna heta. Det är ingen dum idé. Norrlandspojkarna. Mm. Ja, absolut. Okay. Uh, nej, men det, och, och de äger ju då i Norrland i, och är ju i det höga avkastande segmentet. Så mycket lager, industri den typen av fastigheter. Jag tycker de har en fantastisk VD i Andreas Wallén. Väldigt duktig. Och om man inte vet, vad är det för avkastningsområden, Vad pratar jag om? Luleå, Umeå, Piteå? Ja, ju name it. Alltså egentligen across hela Norrland så är de större städerna. Eller egentligen i hela Norrlands region. Jag tror de går så långt ner som Karlstad. Jag tror de finns lite i Västerås också. Men det är tydligt de norra delarna av Sverige. Uh, och som sagt, högavkastande fastigheter. Varit väldigt duktiga på att köpa kanske lite mer vad, vad många bolag tycker är så jobbiga fastigheter och varit duktiga på att hyra ut. Och liksom många För, för om tar för tio år sedan så var det många noterade bolag och även onoterade som ville sälja av fastigheter som kanske låg lite utanför stan. Och sånt där. Jag vill jag hellre vara i citycenter. Uh, där har NP3 varit väldigt duktiga på att köpa dem varit duktiga på att hyra ut, bygga om, fixa och dona och skapa väldigt bra avkastning. Så idag har de fastigheter för dryga 22 miljarder eller någonting sånt där. Eh, väldigt låg bokfört värde eh, per kvadratmeter i snitt, typ 10 000. Och Varför är det, viktigt? Ja, men det är viktigt? för att Då kan ingen komma och bygga nytt och, och så att säga, konkurrera med dem. För Att bygga nytt kanske kostar 14 15 000 per kvadratmeter. Då måste du ta ut en väldigt mycket högre hyra. Det gör att Du har, kan vara ganska trygg med de hyresgästerna som de har. Att de inte kommer flytta någonstans för det blir väldigt mycket dyrare. Och Vad är det typ för hyresgäster? Ja, nu, Det senaste de köpte, som blir en av deras största hyresgäster det är Fortifikationsverket. Alltså typ svenska... Alltså staten, militären och, polis, och polisen också. Annars är det mycket industri. Så den typen av fastigheter. De väl lite hyresgäster som är mot handel. Så här stora handelsområden som att rusta ett villis och sånt där. Det är väldigt diversifierat, väldigt spritt. Så det är ingen hyresgäst som står för jättemycket. Jag tror att om jag minns det rätt nu att Fortifikationsverket blir typ deras största hyresgäst och det är 1,7 procent av hyresvärdet. Eller? Det känns dock som de betalar hyran i tid. Vi får hoppas det. Annars har vi bekymmer. Uh, nej, men så väldigt stabil hyresgästmix uh, och en väldig spridning bland hyresgästerna. Så att det inte är beroende av en enskild hyresgäst. och, och Det tycker vi känns väldigt bra. Jag har ju träffat dig tidigare, Filip. Mm. och min, Så fort jag tänker på dig och fastigheten, då tänker jag kassaflöde. Mm. Du gillar kassaflöde. Jag älskar det. <laughs> Hur ser det ut här? I MP3? Aha. Väldigt bra kassaflöde. Uh, och det, om man tittar på deras fastigheter, de gildas strax över 7 uh, Det är bland de högsta i sektorn. Sen har de efter den här perioden ganska höga finansieringskostnader som ligger på dryga 5 eller någonting sånt. där. De är ganska rask takt på väg ner. De emitterade nyligen en obligation där kreditmarginalen var 245 punkter. Det är den lägsta den någonsin har varit i det här bolaget. Så finansieringskostnaden är på väg ner. De ser möjligheter nu att kunna göra ganska mycket förvärv. De tog precis in pengar också. Så vi tror att det där kassaflödet kan bli mycket mer framöver. Så bara med den modellen som de har idag och kunna återinvestera sina kassaflöden så borde de någonstans, tycker jag, kunna växa någonstans 15 per år. Du nämnde att det var lågt bokförda mm. värden där. Ja. Ehm, hur ser det ut med substans, premie, rabatt? Spelar det någon roll? egentligen? Det här är ju ett sånt bolag. Som, ja. om man tittar då, så är det är dyrt mot sin så kallade substans. Så vi, vi kan ju diskutera lite varför vi inte tycker att substans är ett jättebra mått. Ja, det är en, en stor premie. Men om man, om man konstaterar då att vad den här premien gör för bokförda värden. Jag tror om man skulle sätta då, men då kanske marknaden värderar det här till 14 500-15 000 eller någonting sånt per kvadratmeter. Och det är fortfarande lägre vad det kostar att bygga nytt. Så, men om vi kan stanna lite på liksom substansvärdering vs ja. kassaflödesvärdering. Och vi kan väl bara nämna ja. att vi, vi hade ju den grejen kring saga, så att Vi har fått en tittarfråga kring mm. Uh, alltså, nu hoppar jag lite bolag. Ta substansvärde där. Mm. Så fick jag en fråga från någon som tycker att det är helt galet mm. att det finns folk som kan köpa aktien när den handlas till 150-200 procent premie ja. jämfört med sitt bokförda värde. Ja, men då kan vi bara, om vi kort stannar vid vad är substans? Det låter märkligt. Om vi gör det väldigt lätt för oss så kan vi säga om du och jag har ett bolag. Vi har fastigheter för 100. Vi har lån för 50. Ja, då är diskrepansen däremellan, det vill säga 100 minus 50 50 är substansen. Väldigt förenklat. I Sagax fall, då, absolut. Det är en stor premie mot det här substansvärdet. Det man missar med det är ju att de delägger en massa bolag. De är en av de största ägarna i MP3. De äger aktier i ett Emilshus. De har ett onoterat delägande i ett bolag som heter Hemsö tillsammans med 3D AP-fonden. De har en rad olika ändå, eller joint ventures som man missar i den beräkningen. Att de tar upp dem till bokfört värde och inte något rimligt marknadsvärde. Eh, så det missar man. Dessutom tycker vi alltså, att substansvärdering, vad säger det? egentligen? Om man tänker då på vad definitionen var, egentligen vårt egna kapital. Ja precis, jag skulle säga Det, det är som är justerat eget kapital. Exakt så. Eh, och Det är ju någonstans ju ett likvidationsmått. Alltså, om vi skulle sälja allt, vad får vi då? Och vad behöver du veta för uh, vad vi ska få idag då? då? måste du veta ett då. Vad är fastigheten värd? Ja, Det vet vi ju inte. Vi kan räkna, om du och jag skulle räkna på varsin fastighet vi skulle nog inte komma fram till exakt samma värde. Alltså, det är ingen vetenskap. Och Det finns många som tycker det finns att externa värderare ja. och det ena med det fjärde. Jag har sett exempel på där samma värderare har värderat två fastigheter som är fastigheter identiska som står bredvid varandra till helt olika saker. Och Det beror ju lite på så här med hur mycket tryck sätter du för det. det är ändå jag som betalar för att du ska göra värderingen. Ha. Så Där har vi en viss problematik. Kanske, och Plus att ja, men det är olika vad man kommer fram till att en fastighet är värd. Och någonstans är det så här... Ja, okej, om vi säger att vi vet exakt vad den är värd, ja, då har vi fortfarande den här problematiken. Hur många bolag? Du har jag intervjuat många bolagsledare. Hur många kommer till det och säger vet du vad, vi ska lägga ner hela butiken här och dela ut alla pengar? Det är väldigt få bolag som gör. Det har aldrig hänt. Och om man tittar i fastighetssektorn då, där man ändå fokuserar otroligt mycket på substans... Och om vi tittar i den svenska sektorn de senaste 30 åren ja då är det ett bolag som i princip har gjort det. Och det var ett bolag som heter Tornet där Ratos och Lehman Brothers kom in och köpte bolag och upp det egentligen och delade ut det. Det är det exemplet som finns, där du faktiskt har fått det här substansen i bolaget. De flesta andra bolagen tänker ju att de ska finnas om 5, 10 och 20 år också. Och en annan viktig sak varför vi inte gillar det, det är att det säger ju ingenting om kostnaderna i bolaget. Alltså om, om jag har ett bolag med 100 miljoner i fastighetsvärde och vi säger att jag har 50 miljoner i substansvärde och du har detsamma. Men du tar ut en lön på 20 miljoner per år och jag tar ut 20 000. Alltså vad det gör i kassaflöde som du kan återinvestera... Nu kanske vi drog det i extremiteter. Ja, men, men det gör ju väldigt stor skillnad över tid. Alltså det som vi pratade om förut med Sagax sagt Ränta på ränta-effekt på kassaflödesgenerering det är ju gör ju otroligt stor skillnad över tid. Jag tror så här Filip, att mm. det är lite grann den sjuka från investmentbolagssidan. Mm. Att där är det mycket fokus på substansvärde och så vidare. Men där finns det ett stort inslag av att man värderar substansen ofta till stor del på noterade innehav. Mm. Och där är det ganska exakt. Mm. Där kan du verkligen räkna på det. Vad skulle det kosta oss att Absolut. likvidera bolaget? Och Jag skulle gissa på att det är oftast är lättare att sälja aktier än en fastighet. <laughs> och det intressanta här är ju att jag kommer ihåg att det var för några år sedan när mm. det var liksom hype i fastighetsbranschen. så sa man att det var billigare att köpa upp ett annat bolag för att få in deras fastigheter mm. än att köpa fastigheter direkt. Det var liksom lättare att gå den vägen. Uh, ja. Hur ser det ut idag? Det är nog ganska tudelat. Skulle jag säga. Alltså det beror ju också på... Då, då, då kan man prata alltså via det här substanspremien. Man kan ju räkna ut en implicit yield. Alltså vad sätter marknaden för gild på det här beståndet, eh, exempelvis? Eh, men jag, jag skulle säga att direktmarknaden idag, alltså köpa en fastighet fysiskt, det är långt mycket bättre. Eh, Okej. Okay. Eh, ja, för, för vissa bolag. Eh, för jag tror att Många vill hellre nog cherrypicka och köpa fastigheter. Och det som kanske var, Om vi går tillbaka till 2021 var nog att konkurrensen var väldigt hård på, uh, på att köpa fastigheter direkt. Marknaden. Nu ser det nog lite bättre ut. Um, men det är klart, över, vi tycker fortfarande att börsen är otroligt attraktiv för att investera i fastigheter. Um, jag nog gissa, om jag får gissa på vad bolagen kommer göra framöver så är det nog snarare att köpa fastigheter i direktmarknaden Att köpa över börs. Sagax mm. har vi varit inne på. Mm. Dels när vi pratar om substansvärde. Ja. Dels så har vi kommit in på den flera gånger. Där så pratar du om att de är väldigt bra på att allokera kapital. Mm. Det skulle jag väl tolka som att nu när det är ett läge att förvärva mm. så kommer de göra bra förvärv. Ja, alltså de har ju gjort bra förvärv nästan alltid. tycker jag. Alltså väldigt, de är väldigt disciplinerade. Att De gör inte avkall på och avkastning. Och det finns ju vissa som man kan se, kanske om vi går tillbaka till 2021... The good old days, som vi <laughs> kanske skulle säga. Finansieringskostnaden var noll. och ingenting. Men Det här är ändå en kapitalintensiv bransch så det gick ju att vara lönsam i allting du köpte. givet att finansieringskostnaden var så mm. marginell. Där har väl Sagax varit ganska disciplinerande och ändå gjort två nya missioner också för att liksom stärka upp balansräkning och kunna ta och vara opportunistisk när möjlighet ges. Och de har ju ett spelfält som är liksom lite bredare än för de flesta andra svenska bolag. Att de kollar mycket ut i Europa. Jag tror Sverige är knappt en fjärdedel av hyresvärdet nu. Så de kan ju titta ut i Europa också. Men... Vad tycker du dock om det här med att Både ha utdelning och D-aktier och göra nyemissioner? Ja... Är inte det bara en transaktionskostnad? Det kan man tycka. Sen är det i vissa fall... Vi har haft den här diskussionen med vissa av bolagen. Och I vissa fall är det ju att man ändå har lovat aktieägarna att de ska få en viss utdelning. Jo, men det, det, det är ju också lite konstigt. Att Absolut. Sen, men om, om, de... om vi skulle få välja exakt hur vi vill att bolagen alltid skulle göra om då är det det, så, om om man får bara hårdra det, om de känner själva att nej, men vi kan hitta väldigt bra investeringsmöjligheter nu... Ja, men ge inte mig en enda krona, då! Fortsätt investera, det här, liksom lite Erikselin-tanken. Uh, men i vissa fall är det vissa som vill ha utdelning och har liksom lovat att man ska göra det från att när bolaget grundades. Uh, utdelningsandelen i Sagax är förhållandevis låg ändå, om du tittar på i relation till hur mycket kassaflödena genererar. Men, uh, jag tror väger för lite för att kunna säga till David att han har gjort fel. Och han har ju bevisligen gjort det ganska bra ändå över tid. Men man kanske kan säga, tänk hur bra det här hade blivit om du inte hade delat ut någonting. Vad vet jag? ännu mer pengar är rör med David. Och i, och i vissa bolag som har D-aktier som exempelvis i Sagax. Då står det ju stipulerat att du måste dela ut på stamaktien för att kunna ge en utdelning på D-aktien också. Och bara så att vi inte fintar bort de som inte har koll på referensaktier, D-aktier. Man kan väl säga kort och gott att det, de är lite mer skyddade än stamaktieägare ifall det blir en konkurs. Mm. De har rätt till en viss utdelning, men annars? Ja, men det är väl mer att liknas som ett ränteinstrument att du får en, en kupong och sen rör ju sig aktierna lite så direktavkastningen blir ju lite var, beroende på var aktien står någonstans. Uh, och då hamnar ju lite längre ner i kapitalstrukturen. Alltså om det skulle vara ett fallisemang, än vad skuldägarna gör. Men då kan vi väl gå in på den biten. Mm. Um, för i, ni får ju också investera i preferensaktier och D-aktier. Ja. Och är det någonting den här branschen älskar så är det alltså, flera olika aktieslag. Det är inte A och B, det är liksom, vi är uppe på D. Um, jag vet faktiskt inte varför det är så få bolag med C. Eh, huvudstaden hade ju en C-aktie gång ja. i världshistorien. Den eh, kommer jag ihåg att den ballade ur lite. Ja, exakt. Den blev ju kapad. <laughs> så att, uh, ja. Det gick sådär. Men D-aktier. Ja. Vad tycker du om det och hur skiljer de sig mot preferensaktier? Det, tycker jag. Men det kom ju egentligen till... jag tror att Det var Erik Selin som har sagt att det var David Windows som var först ut. Han är först ut med mycket och har suttit och fnulat på det mesta. Jag tror att Erik Selin kallar det för Davidaktier. Det var därför det hette D-aktier. Det var väl egentligen så att ratinginstituten, S&P alltså och Moody's de som sätter kreditbetyg på bolagen de bestämde sig någon natt för att preferensaktier är inte är att se som eget kapital längre. Uh, och därför fanns det uh, då ett incitament för fastighetsbolagen att egentligen byta strukturen från att det är preferenskapital till D-aktiekapital. Då tycker ratinginstituten att det här är eget kapital i bolagen. De har ju dock en poäng att preferensaktier det är inte rakt av eget kapital. Det är lite konstigt. Ja, men det fanns ju den här inlösenkursen ja. konstant då. Och att du ackumulerar ju. Om du inte skulle betala utdelning på dina preffar så ackumuleras det ju som en skuld och så vidare. Så det behöver vi kanske inte gå in på. Men, nej, men vi kan absolut investera i det. Vi har inte gjort det hittills. Varför inte? Ja, men under den här perioden som har varit tycker vi att det finns långt mycket bättre uppsida i stamaktien. Sen har vi inget emot liksom, aktieklassen som sådan. Utan det kan ju vara en bra grundbult i en portfölj om man vill ha en, liksom, just den här utdelnings... Du kan få ju ränta på ränta effekt där också om du tar den här utdelningen och återinvesterar. Men från vår sida tycker vi ja, men som sagt, att avkastningspotentialen har varit bättre i stamaktien. Du är en småsparare eh, som tittar på det här. Eh. Mm. Och så undrar du, i vilket läge vill den här Filip växla stamaktien mot D-aktien? Vad, vad är det som händer i bolaget när du känner att nu vill jag hellre äga D-aktien? Ja, bra fråga. Finns det någon gång du vill ha D-aktien? <laughs> allting beror ju på hur allting prissätts simultant. då. Jag uh, tycker alltid när jag har tittat... Vi, vi tittar inte jättemycket på preffar och D-aktier och det känns som att likviditeten är ibland inte är jättebra i de aktierna heller. Uh, men det fanns ett... Uh, vi satt och tittade på... Nu var det säkert ett och ett halvt år sedan när vi tittade på ett specifikt bolag och deras D-aktier och vi tyckte att de här bolaget har gjort ganska mycket, fått betalt för det i, i sin vanliga stamaktie men inte i D-aktien. Och då tror jag vi pratade om att det var en gild en, en eller en, en direktavkastning på D-aktien på 16-17 procent. Alltså, ja. Vilket är som ett djupt distressed bolag. Eh, och samtidigt hade du fått en resa i A och B-aktien. Men eh, vi kom aldrig till skott med den. Så. Men det är intressant. Abnormaliteter kan dyka upp och då vill Men då man ju då var vara där. Ja, då var det snarare att vi såg att du kunde få en väldigt... En, rejäl resa i det aktien i prisförändring. Ja. Inte som ett gildspel. Men det känns ju alltid bättre att du vet att om, om den här aktien inte rör sig då får jag 17 procent avkastning. Det är, eller 15 eller vad det nu ja. var. Det är ändå en ganska härlig utgångspunkt. Om de kan hålla utdelningen. Absolut. Nej, men det, det var det vi tyckte. Jag ja. att marknaden prisade då in att de inte skulle göra det. Att de skulle sänka. Vet du vad? Mm. Jag måste hinna med ett till bolag. Ja. och Det är ju Erik Selins. Balder. Ja. Jag var ju mm. hälsat på honom i Göteborg Myssigt. för inte jättelänge sen. Mm. Uh, upplever honom som en... Uh, alltså det har varit stressfullt med fastighetsbranschen. Jag upplever inte honom som stressfull alls. Han var väl rätt... Han är ju... Eh, jag menar, om jag ber att få vara lite långsiktig då och kräver fem år så tror jag att han har ju en evighetshorisont och är ju otroligt eh, lugn, <går> får jag säga. Och eh, han är väl lite så som person också. Han är ju fantastiskt duktig. Um, men... Uh, ja, vad, vad vill vi prata om? <går> ja, men vad, vad, alltså... Berätta mig om jag har fel, men mm. hans balansräkning är väl inte helt katastrof. Han har ju möjlighet att förvärva. I Balder? Ja, uh, absolut. Och det är ett läge när du pratar om att det finns bra möjligheter att förvärva just mm. nu. Uh, tror du vi kan se en tillväxt kommande år, eller en tillväxt hos dem? Ja men det tror jag. jag menar, om vi backar bandet lite och tittar på Balder och många andra bolag i sektorn också så blev det ju som vi kanske var inne på att det blev ganska dyrt att förvärva. Man köpte kanske hellre in sig via börs och delägande och så vidare. Och man började framförallt starta upp mer projektdriven business. Alltså Balder byggde ju väldigt mycket hyresrätter, och bostadsrätter och så vidare. Sen tycker väl de nu att den kalkylen går inte riktigt ihop ännu. Så jag tror att om det den tillväxten man får se kanske är mer förvärvsdriven. Och som du var inne på, alltså, balansräkningen tycker jag ser bra ut. Och jag tycker de har varit ganska tydliga med att men när Fastighetsvärden flackar ur, att du inte får liksom konstanta nedskrivningar. Då kommer de börja titta på att göra lite mer förvärv. För De delar ju inte ut någonting på, av sitt kassaflöde. Så De har ju 4,5 miljarder att investera varje år, med belåning. Om vi antar 50 belåning bara för simpelhetens skull, så innebär ju det att de kan investera liksom 9–10 miljarder per år. Så... Jag ser fram emot när vi får se att de har gjort någonting. Men som sagt, de kanske inte är de bästa på att skicka pressreleaser. Är det, många... är det någonting du vill att jag skickar med nästa gång jag träffar er, Nej, men jag, jag tycker det är jättebra. <laughs> han, han kan fortsätta bara fokusera på att göra bra saker <laughs> och så kan vi läsa om det i efterhand. Eh, Kassaflöde. Mm. Eh, Balder, hur ser det ut där? Obviously får vi inte se kassaflödet i form av utdelning. Men eh, det återinvesteras ju och mm. som vi kanske konstaterade så kan det vara det man vill ha i många fall. Ja, alltså... Jag först... Man gör ju lite av... Det här har du kanske pratat med Erik om. också. Man, pratar mycket om att det... man gör ju en tankevurpa ibland, att man tycker att utdelningen är så skönt. för Då får man kassa Exakt. i näven. Men det bästa är ju kanske om bolaget har möjlighet att göra det återinvestera. Om de tror att om vi kan förränta det här kapitalet på liksom 15 då kanske det är roligare att göra. Och om man vill ha en utdelning man kan ju sälja lite aktier. Om man vill ha en utdelning. Ja, ja, Absolut. Det, det tog jag faktiskt upp också. Det mm. nämnde han, om jag minns rätt. Men eh, De samlar på sig en kassa. Mm. De har gjort det ett tag. Mm. Eh, för så mycket förvärv har de inte gjort. Det senaste åren. Eh, nej, Det har ju varit, det har ju varit väldigt tydligt fokus på att de vill komma ner skuldsättningsmässigt. De, de är, satt ju också ett skuldsättningsmål i relation till kassaflöde på att de vill ha elva gånger rörelseresultatet i skuldsättning. Men vad tror du de eh, spenderar pengarna på framöver? Är det i Sverige? Är det om? bredda dem? Uh... Det är ju en sak vi gillar i Balder. att som alltså, du skulle fråga... Jag har ju varit på massa presentationer med Erik. och Han får alltid frågan, framför allt av internationella investerare. Så, så, vad ska du köpa kommande sex månader? Och Då brukar han säga, vad ska du köpa kommande sex månader? Och Det kan man ju inte svara på själv. För alltså, det beror ju på. Uh, så de har ju en väldigt bred spelplan vad det gäller vad de kan köpa. Så de bryr sig inte om det är hotell, om det är kontor eller vad det nu kan vara. Så De allokerar ju kapitalet där, liksom, riskjusterar kastning ser bäst ut för stunden. Så vi får väl se lite vad vad det kan komma att vara. Men det, det skulle inte förvåna mig om de gör några investeringar här kommande kvartal. Eh, men jag, jag vågar inte gissa på vad det kan vara. Men jag tror att det kommer. Kommer säkerligen vara något bra. Eh, och det vore ju konstigt om man har en fastighetspodd eh, sedan 2019. Eh, att inte nämna SBB på något sätt. Mm. De är ju eh, Konstant aktuella, för det är så många småsparare som har varit där. Det ja. eh, verkar bli en spinoff, än så länge, av Hur... ska väl notera. De ska väl sälja ner 49 har de sagt. Eh, och det och eh, så. Än så länge vet vi inte priset. Men... Är ni redo? Vi är alltid redo. Vi tittar ju på allting. Alltså, vi, vi är med och räknar. På. Vi... Du frågade tidigare vad vi gör på dagarna. och Vi sitter och räknar på grejer. Um, nej men det är ju ett uh, bostadsbolag, kan man ju konstatera. Uh, vi vet ju inte så mycket ännu. SBB delade ju ut Neobot till sina aktieägare. Det här är väl resten då av bostäderna som kommer. Um, och Det är ju lite speciell situation, för att vi har ju inte fått någon historisk dator Alltså, bolaget har väl en Q2-rapport på sin hemsida men den är inte indikativ för hur det kommer se ut framöver. så Det är ju lite unikt, för de löste upp lite joint ventures och sånt. som de hade Så vi har ju väldigt lite att hålla oss till. De har en intjäningsförmåga som är en, en egentligen ögonblicksbild vid kvartalets slut hur det ska se ut kommande tolv månader, men det är ju ingen liksom, guidance. eller så så det är egentligen det vi har att gå på. Och vi tycker ju alltid att det är lite läskigt med de här intjäningsförmågorna, inte bara relaterat till det här bolaget. Men det brukar ju ofta vara då kanske lite skönhetsmålad bild där man kanske inte lägger in exakt de kostnader man har och det händer ju oförutsedda grejer hela tiden. Så, men det är den vi har. Vi kan konstatera också att när vi tittar på bolaget eh, som jag var inne på tidigare, vi gillar ju bostadssegmentet. Vi tror att de kommer ha en bra resa framöver. Med det här bolaget så ser det ut som att det är ganska låg initial avkastning på fastigheterna. Vi har ju flera bostadsbolag i portföljen. Vi har ett Prinova, Fortinova, vi har Trianon. De bolagen har vi för att vi tycker att du får en ganska bra initial avkastning på fastigheterna. Och vi gillar ju som sagt kassaflöden. Och vi tror att det är liksom det man behöver i de här bolagen. Så, det ser lite skralt ut på kassaflödesfronten. Men vi får alltså, se. Det låter inte som du är positiv till c Allting har ett pris, ja. så vi får se. Men i relation till SBB... Vi var med i, de gjorde ju en, en notering i Norge av ett joint venture som heter Public Property. Där var vi med, och det var för att vi tyckte att på den prislappen, alltså någonstans är det så här: man, man kan tycka vad man vill om risk, men någonstans tycker vi att risk är ju vad du betalar för någonting. Och om det reflekteras i prislappen, att prislappen är så pass låga, men då tycker vi att det är intressant. Då är det där du Absolut. Så är det ju med allting. Allting har ett pris. Ja, men härligt pragmatiskt. Ja, men verkligen. Vad och nu måste jag tyvärr avsluta. Vi hann inte med alla tittarfrågor, men det är svårt när det kommer så många. Vi i Sparpodden är tillbaka nästa vecka på onsdag. Det får ni inte missa. På återseende. Tack så mycket, Filip. Tack så mycket.